Story of My Life med One Direction i morgonpasset P3. David, Hanna, Kodjo och ingen mindre än Gustav Källstrand. Och vi har pratat om Einstein i en timme här nu. Mm-hmm. Huvudet börjar bli fullt. Och vi måste avhandla lite frågor. Det är en här som är så här, Ian har skickat in, som min fjärde brorson heter. Bra namn. Mm-hmm. Som skriver, det är som en quizfråga. Ja, det är spännande. Ja, det är okej om du inte kan. Jag har ingen aning vad han snackar om. Mm-hmm. Han skriver, vilken tidigare känd ekvation av Newton rättade Alfred E till med en hårsmån? Den ger jag mig 17 på att ni inte kan. Ledtråd, det var Newtons riksäpple. Det tror jag att Gustav kan. Eller hur, Gustav? Jag fattar inte ens frågan. Det var ju gravitationen, antar jag han menar. Ja, alltså att han rättade till. Mm. Förstår du frågan? Hade vi inte det i... Jag har ingen aning. Men hur som, en annan skriver, hej Gustav, men han... Nej men vänta, du kanske förstår vidare. Du eller? Förstår nej, du Gustav? Nej, konstigt med sådana quizfrågor. Jag låter, eftersom den som skickade in gav sig fan på att vi inte kunde den, så då får de skicka in svaret också. Så här, var det inte att engelska tidningar... Så här står det. Alltså de skrev att Newton hade fel och att en tysk hade motbevisat då Newtons teori. Ja, precis. Frågan är mer specifik, om man är inne på ekvationer. Och jag kan inte till Einsteins, varken Einsteins eller Newtons ekvationer. Men skit i ekvationerna, skit i den dumma frågan. Det som gör att man... Så här, grunden till den frågan är väl att innan Einstein så var Newton den stora forskaren som alla kände till. Han var liksom vetenskapens stora hjälte. Var vetenskapens Elvis? Ja, kanske. Mm. Om inte Einstein var det, då var han... Vem var för Elvis? Exakt. Vem var för Elvis? Ingen vet. Nej, precis. När den allmänna relativitetsteorin, den skrev Einstein, publicerad 1915. Mm. Och man kunde bevisa den experimentellt genom något som heter solförmörkelseexperimentet 1919. Kan du bara så här grundläggande förklara för de som kanske inte har 100 koll på relativitetsteorin vad den innebär? Ja, det som... Extremt förenklat. Man kan säga vad den handlar om i alla fall. Alltså, varför den jämfördes med Newton? Newtons teori handlar ju om egentligen gravitationen. Mm. Hur kommer det sig att saker och ting faller? Och hans stora grej var att han visade att att det är samma kraft som får ett äpple att falla till jorden som att få månen att röra sig runt jorden och jorden runt solen och så vidare. Einsteins teori visar, den allmänna relativitetsteorin visar att gravitation, det är en teori om gravitation, det visar att egentligen så är gravitationen inte så mycket en kraft som en krökning av rummet. Mm. Det finns en sån här bild man brukar ha. Tänk dig att du spänner upp en duk och sen släpper du ner ett bowlingklot som är tungt. Då böjs duken väldigt djupt ner. Mm. Om du släpper ner en biljardkula så böjs den lite mindre. Och om du sen försöker liksom dra ett streck med en penna runt bowlingklotet så kommer strecket du drar med pennan böjas av runt bowlingklotet. Och då kan man säga att det är ett sätt att försöka visualisera det, om det är bra eller inte, men det funkar hyfsat för att visualisera vad det innebär att rumtiden är krökt där och den här duken som bowlingklotet ligger på är själva rummet. Mm. Och i det här fallet så det här experimentet som jag gjorde handlar om att se hur ljus böjer av runt solen. Mm. Och då är solen då det tunga bowlingklotet och strecket man drar det här ljusstrålen som kommer från en stjärna som ligger bakom. Mm. Och i det här solförmörkelseexperimentet som man enkelt uttryckt så visar man att ljuset böjer av runt solen på ett sånt sätt som Einstein förutsa att det skulle göra. Och det tyckte man var häftigt. Men det som gjorde att man i England tyckte att det var extra spännande var att man, alltså sen då början på 1700-talet, ungefär 200 år hade man haft Newton som den som förklarade hur världen hänger ihop. Mm. Ja, nu kommer Einstein att förstöra allt. Ja, nu kommer Einstein att vara ännu bättre. Och det är alltså 1919, precis efter första världskriget. Man har varit i krig med Tyskland i flera år. Mm. Det är inte självklart att man i England så tycker att det här var jättekul. Att som sagt att Einstein kommer nu att liksom förstöra allting. Men
Det var en engelsman som utförde testet, eller utförde experimentet, så engelsmännen var ändå lite nöjda med att de hade varit med. Och då kunde man se det som ett exempel på att vetenskapen förenar över gränserna. Så såg absolut inte alla forskare på det heller, och inte alla, men det fanns de mera öppensinnade tyckte så. Hur säker var Einstein på att han skulle få Nobelpris? Han var supersäker på att han skulle få Nobelpris. Och inte bara han. Han var nominerad ända från 1910 framåt. Men 1919, apropå vi pratade om Mileva Maric, då han lämnade henne egentligen tidigare. De var separerade ganska länge. Han bodde i Berlin och hon bodde kvar i Schweiz. Och han ville skilja sig. Men hon var inte riktigt lika säker på för att hon tyckte om hon behövde hans försörjning. Det var svårt att försörja sig. Och så länge hon var gifta hade han ett större ansvar för henne. Men han försökte skilja sig och han hade blivit ihop med sin nya fru dessutom, så att det var lite viktigt. Mm. 1919 så fick han henne att gå med på, samma år som experimentet, att gå med på att skilja sig genom att erbjuda henne pengarna från sitt Nobelpris. Wow. Som han då inte hade fått den. Oh, det är ju som Mutumba, 2 lax 13. 2 lax 10 var det. Ja, precis. Jo, exakt. Lite så. Mutumba och Einstein. Ja, det är de två. Ja. Men hon gick med på det. Vilket, och det är väl det som är lite intressant, alltså att hon också gick med på det. Inte bara att han var tillräckligt kaxig för att tro att han skulle få pris, utan att hon också tyckte, jo men det är klart att han kommer få Nobelpriset. Hon förstod väl också att han var en Einstein. Ja. Någon annan skriver så här, hade Einstein Asperger? Det vet jag inte. Är det någon som undrar? Ingen annan som vet. Men alltså, att vara tysk jude geni strax mellan krigsperioden, hur påverkade det Einstein och hans jobb? Att han var jude jättemycket. Mm. Inte jude minst i Tyskland och forskare. Ja, det var ju för sig inte så ovanligt, eller alls ovanligt, på den tiden. Och fram till 1933 var det ju inga större problem. Alltså, mycket av den kritik som fanns mot relativitetsteorin var tidigt att den var en judisk teori. Det var judisk fysik och det fanns liksom tydlig antisemitism i den kritiken mot honom. Men det gick liksom att på något sätt hantera. Men efter 1933, när Hitler kom till makten, så var det så att då fick ju judar inte arbeta som tjänstemän i staten. Och då innebar att man rensade ut alla judar från universiteten. Och Einstein, som var en väldigt tydlig kritiker mot nazisterna långt tidigare, han befann sig på resande fot 33, 20 januari då, när Hitler blev rikskansler. Mm. Och då beslöt han sig bara för att inte återvända till Tyskland, för det var för farligt. Mm. Vart åkte han då? Jag åkte runt lite i Europa först, men till sist hamnade han i USA, i Princeton. Men vart slutar Einsteins resa? Där, i Princeton. Han bodde där, flyttade i 33, och sen bodde han på någonting som heter The Institute for Advanced Studies, vilket är ett bra namn. Det var helt enkelt, tanken där var att skapa ett institut för de mest begåvade forskarna i världen, som skulle slippa undervisa, slippa göra någonting annat än att bara sitta och tänka. Mm. Och det där är lite intressant när man pratar om kreativitet och hur Einstein fick sina idéer, att han fick ju betydligt fler bra idéer när han jobbade på Patentverket, eller på universitetet för den delen, när hände andra, han fick mer kontakt med andra människor, med studenter, än när han satt på det här, liksom, den här think tanken där det bara var andra forskare. Utan man behöver ofta interaktioner. Det kan jag känna, men han behövde liksom inte, förstår du? Då var det ju mer att han behövde bli en, han ville ju bli någonting som han inte var. Mm. Nu var han ju det redan. Och då kanske det här lusten, suget, kanske inte, kanske inte finns kvar. Ja, fast han drevs av, han ville fortfarande, vi var inne på hastigt tidigare, att han ville förena, gravitationen och elektromagnetismen. Alltså man vill förena, det finns fyra krafter i universum. Gravitation, elektromagnetism och svag och stark kärnkraft. Och ja. Och de vill han förena under en enda teori. Och det är supersvårt. Och han lyckades inte, och det är ingen annan som lyckas med heller. Men det är väl det forskare jobbar på idag? Ja, absolut. Och strängteorin är som man hoppas ska kunna göra det. Och den svaga och den elektromagnetiska är förenade i elektrosvaga kraften. Nobelpriset i fysik 1979. Så att det där har man lyckats med en bit på väg. Einstein kom inte dit, men apropå att inte vara sugen, han sa själv att det här är jättesvårt att göra. Jag kommer förmodligen inte lyckas. Men en ung forskare idag kan inte sitta och fundera på teorin för allting. Jag har gjort mitt. Jag har gjort mina stora insatser. Mm. Jag har tiden, friheten. Jag kan sitta och ägna mig åt det här. Förhoppningsvis så kommer jag komma fram till någonting vettigt. Mm. Och det gjorde han också. Så han passade facklan vidare. Fick han fler barn? Han fick, förutom den här dottern som försvann, fick han två söner. Okay. Lever de? Nej, de lever. En dog ganska förhållandevis ung, som hade psykiska problem och hamnade
på sjukhus. Den andra blev professor i Berkeley, Kalifornien. Fan vad drygt att ha Einstein som farsa. Alltså. När dog Einstein? 1955. 55. Och då lämnade han, och då var det de här två sista grejerna som han inte lyckades få till. Liksom. Att förena de här två. För så som jag förstått det så, och nu får du säga om jag är fel, men hans tes var liksom, kan man förklara dem, alltså kan man sammanföra elektromagnetismen med kvantmekanik, men... Nej, inte kvantmekanik så mycket som gravitationen. Ja, men gravitationen och elektromagnetism. Ja, kan man föra ihop de här två, då har man löst en jättestor gåta. Ja, då kommer inte en bit på väg. Mm. Och det är fortfarande problemet att man inte riktigt vet vad gravitationen. Men det är väl det som är boson-Higgs-partiklar och skit håller på med idag. Ja, det finns, de letar efter en annan partikel, men efter gravitonen, som ska vara den boson som förklarar gravitationen, men den har man inte hittat. Oj, oj, oj. Nu är vi ute på, nu är vi ute på tunn is eller halt vatten, eller vad det är nu man säger. Gustav, det kommer ju, det är ju bara... det är ignorant av oss att tro att vi kan gå igenom Einsteins alla bravader under en timme och 20 minuter. Men vi har gjort så gott vi har kunnat i alla fall. Och vi tackar så hemskt mycket för att du kom hit, Gustav. Tack snälla, Gustav. Det var 2 lax 9 förresten mot Tomba. Det var 2 lax 9. Ja, bra, 2 lax 9. Ja, herregud, AIK-are. Märks att du har jobbat i EM. Ja, tack så mycket, Gustav. Du får ha en trevlig dag. Tack. Tack.
Birdie, nej, Wings med Birdie i morgonpasset Peter, Kodjo, David, Hanna. Vi sitter här och pratade om biofilmer. Jag berättade att jag hade varit på bio. Mm. Och då frågade du, var den bra? Ja, Anchorman 2. Exakt, och jag sa, och jag vågade inte riktigt säga så här, ja, jag tycker den var bättre än första. Mm. Men det gjorde Louise. Och grejen är att jag gillar den! Och anledningen till att jag inte säger det, det är för att alltid när man säger ifall en film är bra eller dålig, då får man på sig det ansvaret av den andra personen, känner jag. Att det är jag som har gjort filmen, så om den är dålig så är det mitt fel. Och det hämmar mig i min recension av filmerna, folk frågar. Men vad tyckte du? Vi har ju en väldigt enkel betygsskala här i morgonpasset. Uh-huh. Antingen så jävla bra, uh-huh, eller så jävla dålig. Uh-huh. Morgonpass, eller vad, Anchorman 2, recension. Uh-huh. Hur var det? Så jävla bra. Boom. Alltså, finns det andra bra filmer också? Jag vet, Linda. Min vän Linda, som ni alla känner och älskar. Mm. Hon älskar ju första Anchorman. Hon älskar den så mycket. Hon älskar när han spelar The Jazz Flute. Och hon har också gått och sett Anchorman 2 och älskar den, för hon älskar Anchorman. Ja, men vem är inte det? Både ettan och tvåan. Ja, det var allt jag hade att säga om det. Ja. Så hon gav den bra betyg. Jättebra betyg. Ja, alltså jag har ju varit biobefriad. Min biograf senaste tiden har ju bestått av vågor och vita stränder. Vågor och lekande barn. Så det ena slår ut det andra. Så att det är liksom på noll ändå. Nej, det är så att det blir tyst. Och eremitkräftor, heter det eremitkräftor eller krabbor? Eremitkräftor. Alltså det beror på. Om du menar eremitkräftor så är det det. Ja, nej, jag menar nog eremitkrabbor. Funny little things. Ja, men det är bra morgonunderhållning faktiskt. Ja. Jag kollar på, för jag är ju helt inne på Downton Abbey. Och vi hade Downton Abbey. Ja, vi hade ju en sån där Downton Abbey Octopus special, och för mig, och det här är också tydligt när man jobbar, man märker att man har jobbat väldigt mycket med radio när man sitter och för sig själv spelar ut så här, det här skulle vara så roligt att göra i radio med eremitkrafter, krabbor, när det är två stora som håller på och hänger, och sen så går den ena ut och går och vandrar lite grann, den ser en skugga i form av min hand in i skalet, och sen fortsätter den gå och hämta mat, gå tillbaks, och sen kommer ut en mamma och två barn. Boom. Eller alternativt en pappa och två barn. Och det är det sötaste onda jag har sett. Ja, nej, men de är jättegulliga. Alltså, de kan ju också vara gigantiska spindlar i en snäcka, vilket var min första tanke. Men de är så här, ja, men de går runt och så hänger de och så käkar de, och sen håller de på med sina grejer och gräver hål och skit och så här, man sitter och det är de som snor andras hem, är det inte det? Jo. Att de växer och sen så är det så här, att de tar någon skal. Ja, I think you're creep. Ja. I fuck shit up and I leave. Men det var så roligt, den där bilden du hade på den där eremitkrabban som sitter och stirrar på en buske. Ja. Ja, den ska ju komma upp på sociala medier. Uh-huh. Och då morgonpasset inom en snar framtid. Oh, så de har ögon som är utanför huvudet som sticker upp, eller hur? Kollar de på den. Men alltså, jag har ju haft tjafs med en krabba. Eller jidder. Det var så här mindre. Var det dumskallen eller? Nej, dumskallen var vår housekräftkrabba. För att vi hade, så här, när man kommer in i bungalows är det sovrum, och sen direkt när man går ut så är det toalett och dusch, och det är utomhus med ett litet tak. Så att det är jätteintressant att sitta och ärligt talat bajsa utomhus. Jag har inte gjort det på flera år. Det var behagligt. Det känns som att på Maldiverna så känns det som att det är lite livsfarligt också. Ja, men alltså, speciellt efter man har sett fladdermöss och grejer, då är man inte så benägen mitt i natten. Och första natten som jag ska gå på toa, då är jag så här, ah, men fuck, jag går ut. Och då är det kolsvart utan man här. Kill black man! Man bara, va? Vad var det för fågel? Ja, och då ser jag bara hur någonting så här, alltså, rör sig. Nazi bird. That's black, that's svart. Ja, det flyger väldigt konstigt med vingarna. Ja. Nej, men då ser man som en så här konstig skal, kackelackeliknande sak som rör sig på marken, och det är mörkt ut och jag vill inte tända, för jag tänker om jag tänder kommer jag se så mycket grejer som jag inte vill se när jag ska gå på toaletten utomhus. Så att jag bestämmer mig för att, vet du vad, jag håller mig till på morgonen och går och lägger mig igen. Nej, kan du göra sånt? Ja, men alltså, det var antingen det eller bajsa på sig. Ja. Det kändes ju inte. Då väljer man självdisciplin. Självdisciplin. Ja, eller bara gå på toaletten. Ah, jo, men det var inte ett alternativ när man såg den här konstiga grejen. Och jag ville inte tända för att veta vad det var för något, för det såg ut som en gigantisk kackelacka. Så jag berättade för min fru, dag två, vaknade på morgonen. Och min fru sa, om jag hittar kackelacken, det var inte kackelacka, utan det var en sån här eremitkrabba som lyckas ta sig in på vår toalett. Mm. Som är utomhus, i och för sig. Mm. Runt en mur, omringad av en mur. Så vi döper honom till dumskalle, eftersom det är en av Hanna Hellqvists favoritord. Ja, det tycker jag. Och jag tycker det är rätt. Mm. Det har kommit tillbaka med bravur. Ja. Så vi kallar honom dumskalle. Mm. Och jag sa, åh, dumskalle, varför är du här när du kommer ute på stranden? Ja, det är faktiskt dumt. Ja,
Och, vad sa du på engelska? Blev det ignorant bastard då eller? Nej, det var dumskalle. Han heter ju dumskalle på svenska också. Ja. All right. Jag undrar vad han gör nu. Åh, oh, jag älskar den här låten! Då kan vi köra den.